Kjære Foxy, jeg står på min seng, og så litt av ting på kista. Hva gjør det? Det skulle jeg ikke sagt. Det vi skal bygge til et hus i Nendor. Vi skal ta med oss og det her. Nej, ni får stanna hemma. Då är det att de var lite skadade först. Ja. Nu går vi in igen. Det här är den 33:e delen. Jag kommer ganska långt i det här. Ska se om... Här ska vi kunna bygga vårt hus. Nej, jag ska inte... Den går kan vi göra så här. Oj. För det var så långt ifrån portalen. Det här kommer vi täcka igen. Så här, nu ser det mycket bättre ut. Ja, det är jag som har minat där. Men ungefär här borta kan vi göra det då. Visst, jag glömmer bort att det inte är created. Är det ett jävla kors? Det vill jag inte vara nära. Men... Då hugger vi bort det här. Så vi ska ta oak wood planks. Som var vanliga här. Precis om det kan bli något stort hus. Vi kan sätta ut det. Netherracket här. Oj, alltså den är mycket fel placeringar. Det här ska bort. Så det är ju som att bygga hus i den vanliga världen fast jag... Fullt av eld då. Oj, jag tog visst ut så. Får jag gå tillbaks till Overworld om man gör mer. Oj. Kom igen. Här måste gå snabbt. De här träden kan jag inte mina bort för liksom... Trademarks på mitt händer. Den här kan man ändå bort. Se på vad vi har här. 16, men det känns för lite. Det ska finnas ett till träd där. Inte akacia. Hästarna kommer jag nog inte para något mer. Och just det här är pandorna. Jag vet inte hur funnits om man parar dem. Då ger vi oss på det här trädet. Så också ett lågträd. Se, och så tar den här igen och då blir det 30. Going back in. And here we are. And there's my house. Det här kan vi täppa igen, det ser inte så fint ut.
jag om man hade lite quartz där. Så det, vi ska göra så här. Vi bygger färdigt husen, sen ska vi gå ut och mina lite quartz. Så här. Det är fel, vi kan inte ha så långt tak. Och nu tog det slut igen, men vi har ju den här. Här ska jag ha min dörr. Så då får vi gå tillbaka igen och hugga lite mer träd, men nu behöver jag inte så mycket. Jag vet att det här är ett avsnitt där jag springer massa fram och tillbaka nu, men det behövs verkligen för att jag ska få huset färdigt. Sen ska jag mina quartz, det kanske jag har gjort lite mycket med, gör i alla fall här. Det här trädet. Så då var det vägen. Fem stycken. 20, det borde faktiskt sträcka. Och en del, då klipper jag och hugger lite mer. Jag kan lämna här dörren upp för att jag... Det är ingen av mina ljusar kan komma in den då. Sen ska vi ju leta mer i templet. Se hur vi kan komma tillbaks. För jag hittar liksom inte ut därifrån. Det gick bra. Den där tar vi inte bort faktiskt. Jag får ta bort det här för att jag ska göra fönster här, fast det inte finns så mycket att se. Den där ska vi ta bort. Så nu kan vi bygga taket. Sex block kvar. Då får vi ta och hugga lite mer. Steg upp. Snabbare och minare än jag trodde. Som att typ är creative och passa bort allt med en hand. Du ska ju nu bygga ett golv. Jaha, det tog det slut. Då går vi också hugga lite mer björk. Sen ska vi skapa en kista så vi kan ha alla våra grejer i. För alla våra nether-grejer. Jag vet att det här blir nog ett tjatigt avsnitt, men jag gör det här ändå. Slime! Var kommer slime ifrån? Har jag... Jag är på pysvull som alltid. Och det var en sån där hög björk. Här har vi så höna, du ska inte vara här inne. Nej, då får jag inte dit. Vi soul sand. Quartz.
No. Så det var en sånn netherrack. Har vi noe? Og vi har glass paints, det er bra. Ikke bra. Så vi har med oss alt vi behøver. Jeg ser hva slime balls kommer ifrån. Jeg har ikke mørret en slime, og er det noe her som har døpt som har droppet slime, eller hva det er? Skulle jeg... Oi. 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 Så hadde jeg ikke droppet ned her. Snälla täpp igen det här. Visst, vi måste nog träffa och göra en dörr också. Men nej. Så vill vi gå och göra så här. Ja, det är direkt till en sista, ja. Vi ska självklart ha två. Sen quartz... Vänta, gud, jag glömde glosen också. Det var liksom att jag fick av min kyckling. Vi kan lägga slang där också. Det här måste räcka. Och det gör det också. Det här borde vara... Någon ska på dörr. Tre björkdörrar. Oj! Behövde bara en. Och här har vi glosor som jag råkade glömma för ögonblicket. Så är det kabasnin. Kräktus 2/4. Varför jag har det? Eller... Diamanter. Känt ett bok. 48 guld. Det finns mer guld än diamanter där. Det är gravel behöver jag inte. Jag behöver liksom ingenting. Så jag vet inte vad jag ska använda det till. Staket kan jag använda. Eller vänta. Skulle nog putta det ut av ett annat material. Jag har ju 14 ägg. Värt av min hörna. Ta det server och porcha på it. Massor av. Salad och jag kan skaffa två fler hästar. Kan jag göra. Sitta i trädet kan ligga där. In med det här också. Jag har ju liksom faktiskt tre äpplen. Ja, men det här blir det sista jag gör när jag avslutar avsnittet. Jag ska gå in hit så... Och det första man hör ett grått ljud. Ja, nästa avsnitt ska jag då utforska. Det är lite mer så vi ses då. Hej då!